skjuter bollen perfekt och det är 2-0 för AIK och det är Daniel Sundgren. Kommer bollen till Stefanelli. Stefanelli, det är 3-0 AIK. Till Rasmus Lindqvist och det är 4-1. Det är galet. Sundgren testar på skott och det är mål. Daniel Sundgren gör hur som helst. 5-1 för AIK. Den här struten rakt upp i första krysset. Den nästan var två åker. Avdic vänder om. Kommer skottläge för Lindqvist. Och det är 6-1 för AIK. Raset är fullständigt. Effektiviteten är...